Hej Leo Fordell. Hej. Hur känns det nu med knappt en månad kvar till finalen i årets skock? Roligt. Jag får mycket lättare att fokusera ju närmare vi kommer. Så var det med semifinalen också. Det är mer påtagligt. Vad skulle du helst vilja ligga i råvarukorgen? En vit fisk, en hälleflundratorsk, smör, fänkål, jordärtskockor. Ja, får jag dem så har jag en bra chans tror jag. Hur skulle en vinst i årets kock påverka din karriär? En vinst skulle innebära att jag skulle satsa på att öppna en egen restaurang. Eller driva en restaurang. I alla fall styra mitt eget kök. Varför ska man rösta på dig i Folkets favorit? För att jag är ett charmtroll. Vad är ditt bästa tips till hemmakocken? Jag har svårt att ge praktiska tips. Jag tycker man lär sig själv genom att vara intresserad bättre. Däremot tips om att planera, ha framförhållning till vad du ska göra, vänta på att en stekpanna blir varm innan du steker, koka din egen fond, våga testa olika typer av råvaror, olika lökar smakar olika. Om du kommer hem till någon på en middag, vad värdesätter du då? Jag värdesätter att jag blir hembjuden till någon på middag. Jag har inga som helst problem, jag är inte kräsen på något sätt. Jag tror de flesta äter mer regelbundet goda middagar än vad jag gör ändå. Om du nu skulle ha en egen restaurang, vad skulle du ha för typ av fokus på restaurangen då? Fokus skulle vara gästen. Jag tycker att ibland kan det bli lite väl mycket att man ska förstå ett koncept eller vad en köksmästare tänkte när han skrev en rätt. Däremot säsongsbetonat och närproducerat, tjäna mitt eget smör. Så mycket grejer från grunden som möjligt och en trevlig atmosfär. Högljutt, en bar som folk pratar högt och dricker mycket i. På en skala 1-10, hur gott är det med biff och pommes och bea? Det kan vara allt ifrån 1-10. Är det en perfekt marmorerad hängd biff som är perfekt stekt och en bea med hög syra och ja, om allting är perfekt så är det en 10 utan problem. Tack så mycket.